Om du hade frågat mig, vad är det allra bästa? Du fick bara säga ett tips som gör att man kan må bra. Så skulle jag säga tacksamhet. Att fokusera på tacksamhet. Välj att fokusera på det du är tacksam för. Det förändrar allting. Varmt, varmt välkommen till Framgångspodden. Ingen mindre än Kai Pollak. Är det Alexander? Ja, det är bra. Hur mår du? Jag mår jättebra. Det var roligt att gå hit. Roligt att tänka på våra tidigare möten. De har varit bra. Och det här känns roligt. Ja. Jag vet att det blev det att senast vi var med så våran mailbox. Det är folk... har ju mejlat otroligt mycket faktiskt. Mm. Och det är ju framförallt av en anledning. Och det är ju av din supergröt. Ja, det är en anledning. Jag äter den varje morgon. Du äter den varje morgon? Ja, precis. Och varje morgon säger jag det. Det här är den godaste frukost jag någonsin. Vet du vad jag tänkte här? Vi har faktiskt med allt här. För det är det här grötreceptet. Alltså ni som lyssnar på det här första gången. Mm. Ni vet inte ens vad vi snackar om för något. Ja. Alltså det är tusentals mejl. Alltså visst tusentals. Folk mejlar så år. Vi kanske sågs för 3 år sedan. Folk mejlar fortfarande om det där grötreceptet. Alltså det är helt insane. Det är helt insane. Och du fick också... Jag kommer inte ihåg om vi sa din mail också eller? Maila, hörde folk av sig till dig också om det där? Jo, det är klart jag har fått. Och, jag äter den varje morgon. Ja. Exakt. Och det är så här att vi har faktiskt med oss alla ingredienser spännande. Till grötreceptet. Vi har fikon, vi har russin, vi har alla grejer. Så att jag tänkte att vi kanske kan blanda ihop en burk sen. Havregryn. Rågflingor. Ja, det har vi. Havregryn. Vi får säga om någon är fel. Nej, alltså det ska vara... Också. Vi har ju för sig ingen sked nu såg jag, men... Nej, alltså det ska vara hälften. Havregryn, jag kör väl det ungefär och hälften. Har du med dig fyrkornskropp? Grynblandning, här fanns den. Okej, det är fyrkornskrossen. Okej, här kommer då rågflingor, hälften. Sådär va? Och så tar vi havreflingor, resten. Du vet, jag har en hel bunke. Så den börjar ta slut. Får jag sätta mig och göra en ny. Russin, aprikoser, dadlar. Russin ska jag ha med. Ja, jag är van att göra den här gröten. Du har gjort den förr om man säger så. Ja. Men man kanske skulle hacka. Ja, allt ska ju hackas va. Det tar sin tid vet du. Det ska vara mycket russin där. Vi löser det sen. Aprikoser ska hackas. Vi får lösa det sen så att det blir lite bättre. Fikon. Och så ska det vara dadlar. Ska det vara, va? Dadlar är ibland det mest näringsrika vi har va. Det är bara jättemycket dadlar. Man ska skaka som 17. Det är bra. Ja, det är bra. Men det är gröten. Det är gröten. Och bara för att vi går igenom den igen för alla er. Ja. Då är 1 kilo havregryn. Ja. 1 kilo rågflingor. 2 stycken 500 grams fyrkornskross. Det är riktigt. Du kan ha lite mindre fyrkornskross om du är känslig mage. Blanda i så mycket du vill av russin. Finskurna torkade fikon. Finskurna torkade aprikoser. Finskurna torkade dadlar. Bra. Blanda gärna i en annan torkad frukt som just du särskilt gillar. Allt blandas väl. Till frukost tar du en dryg deciliter. Koka sakta med ganska mycket vatten i. Fyrkornskrossen behöver tid och vatten för att bli mjuka. Servera gärna med lingonsylt. En kanonstart. Så enkelt är det. Det är fan inte svårare än det där. Nej, alltså. Det är det enda jag äter varje morgon.
Och du står dig till och med till, till eftermiddagen då, hur? Ja, de är bra på det. Men då kör du lite fasta. För du är ändå, du är 84 nu. 84 år. Ja, du har aldrig varit i bättre form än nu. Jag har aldrig varit i bättre form än nu. Nej. Det är klart att jag har sprungit snabbare, lyft mer tidigare i mitt liv. Det har jag gjort, va? Det är alldeles givet. Men du är väldigt, väldigt fräsch. Jag känner 84-åring. Mig jättegård, lycklig, tacksam, full av energi. Så är det. Ja, men kan fastan vara, om du skulle gå på några saker som är så här, det här kan vara nycklar. Kan fasta någonting vara någonting? Jag har aldrig fastat. Jag Nej, men gjort... du käkar ju gröt på morgonen och sen käkar du inget mer. Jo, jag räknar inte det som att fasta. Men vad som är viktigt är ju att inte lägga på sig en massa onödiga kilo. Det har jag aldrig gjort. Utan faktum är att jag väger mig varje morgon väldigt noga. Mm-hmm. Så att jag menar... Varför matchvikt då? 87,8 är det bästa. Om jag börjar väga 89, då är det för mycket. Då sätter det så här och sånt. Då måste jag gå ner. Okej. Och sen tränar du? Jag tränar hela tiden. Varje dag? Inte alltid varje dag. Förut tränade jag varje morgon. Men det gör jag inte nu. Jag förmår mycket bättre av att ta det sakta på morgonen. Utan att träna på eftermiddagen och kvällen. Alltså jag ror eller har en cross, min cross country maskin. Och så mina vikter. Okej. Det gör jag. Ja, strålande. Strålande. Jo men så här, du släpper ju, du är med i Framgångspodden för tredje gången. Ja. Och sen så släpper du en tredje bok då. Ja, ja, det är roligt. Och du började första boken för, var det 20 år sedan? Den kom ungefär för 20 år sedan. Att välja glädje kom ungefär för 20 år sedan. Ja. Det som egentligen alltså satt igång, det var vår sista intervju i Framgångspodden där jag fick så många, det står om det i framgångs i förordet. Jag nämner dock att jag var med i några poddar, bland annat Framgångspodden, där jag fick så mycket människor som hörde av sig, som mådde dåligt, vaknade dåligt, vaknade olycklig på morgonen, går till jobbet olycklig, är på jobbet olycklig, kommer hem och är olycklig. Och de svarade jag på och pratade med i telefon och så vidare. Men då bestämde jag mig att jag ska skriva en bok. Det går att påverka hur jag mår genom mina tankar. Och vi har inte lärt oss det, vi har inte tränat på det. Jag själv har fått lära mig det som vuxen. Det är ingen idé att halva runt. Och, man måste inte vara olycklig i många situationer. Det finns väldigt mycket att vara tacksam för och må bra. Så det är boken. Mm. Hur har det varit att skriva den då? Ja, det är ju, jag började ju under pandemin. Alltså mars kom ju pandemin. Då ställdes ju alla föreläsningar och allt möjligt annat in. Och då tog jag tid på att göra det. Och det är ju arbete och tankar från år som finns i permar tidigare. Men nu har jag jobbat ner det till 7 böcker är det, 7 delar. För att ha en slags struktur där. Första delen väldigt enkel. Grundkurs i hur jag kan jobba med mina tankar. Del 2 blir en rejäl utmaning. Jag väljer mina känslor. Det är för och efter i livet. I det ögonblicket jag klarar av att inse det. Och så vidare. Berätta lite grann om tankens kraft. Varje tanke jag tänker påverkar hur jag mår. Det gäller nu och det gäller varje människa här i rummet och på tunnelbanan, vad du än tänker. Du kan välja att tänka att det är skitigt och skräpigt och hemskt på tunnelbanan. Eller du kan välja att tänka att jag är tacksam för att det finns en tunnelbana så att gör att du kommer hem fort. Det är olika tankar påverkar hur jag... Det är mina tankar som skapar mina känslor. Det startar inte någon annanstans. Så jag kan väl, och varje tanke jag tänker, bakom varje tanke jag tänker ligger ett val. Jag kan välja att se skiten på tunnelbanan eller kan välja att tänka det är fantastiskt någon som står där fram och kör mig hem. Och det skapar en helt olika känslor. Och att bli medveten om detta, det kan man väl säga handlar första
boken, om första delen, om, och vi lever med, jag lever med det hela tiden. Det är igen den där meningen, åtta på åtta ord. Du är endast påverkad av dina egna tankar. Och kan leva med den i ett kör. Kan jag leva. Jag är här och nu är jag påverkad av vad jag tänker när jag möter dig där ute. Eller när vi sitter här och... och kan tänka olika tankar om de här havregrynen som du kommer upp med, och herregud, vad är det för någonting? Eller kan du tänka, det är roligt. I ett kör väljer jag vilken tanke jag tänker. Och fri vilja, det betyder att du kan välja att tänka precis vad jag vill tänka. För så här, vi har ju utmaningen idag att vi är människor. Och en människa tänker ju gärna negativa saker för positiva. Och väljer gärna negativa. Och vi är också konstruerade för det. För att se faror istället för positiva. Det finns faror, ja, just det. Så det, kan man tänka. Det är alltid, man blir alltid, det är alltid jobbigare att förlora något än att vinna något. Skulle du vinna 100 000 skulle du bli glad. Men skulle du förlora 100 000 skulle du svida ännu hårdare. Ja. Och lite så är det ju på det mesta. Alltså att de här negativa, sant, alltså, men... Nej, men de negativa tankarna, vi har ju det i oss. Alltså det är lättare att vara negativ och bitter än att vara glad och positiv. Ja, jag vet inte om det är sant. Men man kan, det verkar som väldigt många människor sitter kvar i att välja att vara bitter och kritisk. Ja, men vi kollar ju på, om man går på gatan så automatiskt kollar ju vad faror är någonstans. Alltså vi har ju, ja, på den här. Ja, den har vi med oss, det är alldeles sant. Så att hur påverkar, om vi går in på det, hur påverkar en tanke våra celler? Det är ju energi. Ja, varje tanke är ju energi. Så varje gång, det är ren, precis, varje cell blir ju påverkad av varenda tanke jag har. Alltså 50 biljoner celler har jag i kroppen och de påverkas av varje tanke jag tänker. Det vill säga, kroppen... Känslor är ett resultat av mina tankar. Det är liksom det instrumentet som talar om som resultat av mina tankar. Och det är självklart att jag kan träna mig. Det är ju det jag måste göra. Man kan säga att lyckliga människor har lärt sig hemligheten. Och de lever med den. Det vill säga att jag kan träna mig att tänka tankar som ger mig energi och lyfter mig. Och jag kan träna mig att ifrågasätta alla tankar som sänker mig och gör mig olycklig. Det är ett av budskapen i den här boken. Jag väljer att alltså leva med den attityden. Att jag kan påverka mig själv. Jag får livet en gång. Det är den chansen jag har. Ett av de, det är väl andra kapitlet där jag var så osäker. Ska jag våga smäcka in det här som andra kapitlet? Men jag gör det. Och det är ju en tanke som har påverkat mig jättemycket. Och det är den tanken. Tänk om det är sant att det enda uppdrag du har i livet är att göra dig själv lycklig. Och när jag mötte den första gången för kanske 15 år sedan så är det otroligt provocerande tanke för mig. Alltså, herregud, det där verkar ju väl egoistiskt, och ska man inte bara tänka på sig själv, allt möjligt. Men den har ju blivit helt sann för mig. Alltså, det viktigaste uppdrag jag har i mitt liv, det är att göra mig själv lycklig. Och det händer ju, det är helt begripligt när jag går till mig själv. Jag har 4 barn. När är jag som bäst, pappa? Ja, det är när jag mår bra och är lycklig. Och när är jag bäst i meningen? Jag har levt ju med samma kvinna nu i 35 år. När är jag bäst i min relation med Karin? När jag mår bra och är lycklig. Annars händer omedelbart olika överföringar. Alltså direkt som sabbar relationen. Men det är, så det är en, man kan säga att det är en slags affirmation jag lever med. Det enda uppdrag du har, Kai, det är att göra dig själv lycklig. Det vill säga, och även på de värsta minfält du går i livet
så är du bäst när du är närvarande, har all din energi med dig och mår bra. Det är helt sant. Där händer det någonting. Jag mår alltid bäst då. Mm. Och hur fungerar det i praktiken då? Alltså... Ja, det är en jättebra fråga. För att jag tycker att det är en jätteintressant tanke och ja, den stämmer ju helt. Det tycker jag verkligen. Men i vilka lägen väljer man inte sig själv? Hur klarar man det? Hur klarar jag att leva det? Det är helt jättebra. Därför att jag får hela tiden provokationer som dyker upp. Jag får utmaningar och så åker jag dit. Blir irriterad som 17, blir förbannad. Jag kan bli sorgsen och blir sårad. Och det är ju enorma utmaningar för mig att klättra mig igenom det och komma ut så snabbt som möjligt på andra sidan. Och inte stanna i 14 dagar i den känslan, utan kanske till och med, ja, jag klarar det på 1 eller 2 timmar. Klarar jag att byta känsla. Jag inser. Alltså del 2 i boken handlar ju om att jag väljer mina känslor. Och det är bara med att vi inte är lärda och inte tränade att göra. Därför att mina känslor uppstår hur jag väljer att tolka det som händer. Hur jag väljer att tolka det min fru sa när hon slät sur och irriterad. Så kan jag gå off i 17, vad jobbigt. Och då får jag de känslorna. Men jag kan träna mig att tolka det på ett helt annat sätt. Det finns andra människor skulle kunna tolka det på ett helt annat sätt. Det vill säga, det är valet mellan att vara offer eller inte. Och det är egentligen det boken handlar om. Det står ju det, en träning i att sluta leva i offrens land, kallar jag det för. Och där har jag levt själv hur mycket som helst. Och jag är lycklig de dagarna jag inte lever i offrens land. När jag inte är ett offer. Hur tänker ett offer? Ja, jag blir så störd därför att han sa det och det. Det är att vara offer. Jag blir irriterad för att taxichauffören körde fel väg. Det är att vara offer. Han gjorde så gott han kunde eller gjorde ett misstag. Men att hålla på och stanna kvar i den irritationen. Det är att vara offer. I det enda liv jag har väljer jag att vara olycklig. Så man väljer själv att vara olycklig där? Ja, absolut. Man väljer själv. Och det har ju tagit... Och nu, för jag har ju läst om boken nu. Jag läste om boken. Karin och jag hade 3 veckor semester nu. Var ute och seglade. Och jag läste om och tänkte, åh, fy fan, det här är ju bra. Det här är ju bra, det är sant, för fan det här är bra. Men jag vet att det är provocerande, det är provokativt och det är på kanten. Men det finns ingen annan sätt att må bra än att sluta leva som offer. Jag kallar det för skiftet. Att veta om att jag väljer mina känslor. Det vill säga, det är jag som tolkar saker och ting, allt som händer, som gör att jag känner det och det, och jag kan tolka allting på ett annat sätt. Det är så har jag inte blivit jag har inte blivit lärd. Den andra grejen är ju som ingen kan bli lycklig av genom att skylla hur jag mår på någon annan. Jag kan aldrig, det vill säga, där sitter jag kvar i hela offrets tankesystem. Berätta ett exempel, bara så man förstår. Ta en person som Ta en person som gör så. Berätta lite grann vad den gör. Hur den säger. Som där jag blir sårad eller? Nej, men där den skyller på andra över sitt eget. Ja, det sker ju hela tiden. På alla arbetsplatser och alla relationer. Så slutar man. Jag läste just att 50% av alla äktenskap slutar med skilsmässa. Och det är möjligt att många skilsmässorna är jättebra resultat. Men också många, men varför måste det hända? Och det vill säga att jag löser mitt eget problem med att skylla på henne, min partner. Det är du som gör att jag känner så. Det där är bullshit. Det är jag som väljer hur jag känner. Man kan säga... Vi har inte tränat detta. Vi har inte blivit lärda detta. När vi växte upp
som barn, de 0-7 åren eller 0-15 åren, så levde vi med människor som spelade ut olika känslor. Jag har varit barn och de, mamma och pappa har levt, gud, jag blir så irriterad när du gör så. Det vill säga, de känslorna gör att när du gör så får jag de här känslorna. Det var så jag lärde mig det. Det var så människor, det fanns ju mammor som naturligtvis var annorlunda när barnet gjorde på det viset. Man kan säga att det finns en formulering där. Mitt uppträdande mot min partner eller mitt uppträdande mot mina barn beror på mig. Ett helt tankesystem är vi uppvuxna med att, alltså man kan ju säga att en av de största lögnerna på planeten är ju mitt uppträdande mot barnen beror på barnen. Det är en oerhörd tragedi. Det är ju inte sant. Mitt uppträdande mot barnen beror på mig. Det är jag som är ansvarstagen för hur jag reagerar. Och det gäller även dig som chef, ditt uppträdande mot dina anställda beror på dig. Inte på dina anställda. Det vill säga det att bli ansvarstagande. Det att göra skiftet kallar jag det för. Och det får jag öva på i ett kör. Men därför att man är så tränad. Nu känner jag så här. Därför att han sa så och så. Eller du sa så och så. Hur skulle du tänka annorlunda där då? Hur skulle man, om man, för att sådana där saker stöter man ju på hela tiden. Ja, det gör man. Den ju så, det är ju så, ens partner blir man sur på, ens barn händer det. Att vara medveten om att det är inte alla runt omkring det är fel på, det är dig det är fel på. Det är ju första jobbiga sanningen. Absolut, ingenting annat. Det är bara det. Ja, man får läsa boken. Jag menar att den här boken får man läsa sakta många gånger. Men den kan förändra innehållet i den boken. Har förändrat mitt liv. Det kan jag säga. Absolut. Mitt sätt att tänka i vad det än är. Här och nu. När jag kommer hit. Eller vad det än är. Hela tiden. Hur skulle du hantera en... vi säger om en person gör någonting mot dig då. Som... du skulle bli irriterad på. Britta. Britta skulle komma in med ett papper till dig och sen så glömde hon det ena dagen och sen andra dagen så struntade hon i att komma in med det där pappret och tredje dagen så ser jag att det är kaffe Britta, på hela. Britta, det är ju bara så. Britta är utsänd i mitt liv. Jag måste inte fortsätta leva med Britta. Jag måste inte fortsätta ha Britta som anställd. Men vill jag välja att reta mig på grund av att Britta inte kommer in med det pappret på jobbet som jag har förväntat mig, så är det ett val jag gör. Det finns människor som väljer att inte reta sig på för att pappret inte kommer in. Dit vill jag komma. Där vill jag leva. Det vill säga att reta sig på för att Britta inte kommer med pappret, det är att vara offer. För någonting som jag inte kan påverka. Det är vad verkligheten är nu. Och hur hade du hur tycker du man ska tänka istället då? Då tänker man att Britta, skulle du använda exempelvis där du pratar om ibland utsänd att träna på? Eller skulle du använda av något annat för att inte bli irriterad? Om du tycker så här, oj, nu skulle jag haft det här. Och det här hörde jag. Hur väljer du att inte känna irritation? Det är många bra fråga. Hur kan jag träna? Vad kan jag välja och tänka? Jag prövar nu att välja helt andra tankar om det här som gör att jag mår något lite bättre. Det är en mening från Nelson Mandela. Som så att säga, har haft 27 år på sig att träna att inte bli offer. Och i hans bok så står det, de åren var vårt universitet. De fick träna att behålla sin närvaro och han kommer ut utan bitterhet. Det vill säga att lära sig av de extrema situationerna. Ja, jag kan hela dagen är förstörda för Britta gjorde så och så. Vill jag leva det livet?
Det finns en mening i den boken ju som jag lever också med, som är helt otrolig. Den står på mitt arbetsrum. Det finns ingen värld åtskild från den du önskar. Och i detta ligger din slutgiltiga befrielse. Ändra bara ditt sinne om vad du vill se, och hela världen måste ändra sig i enlighet med detta. Och det finns ett bra exempel i boken på just detta. Det vill säga den här meningen som jag älskar. Ingen kan misslyckas att se det den önskar att se. På en workshop jag hade så sitter en kvinna och tar som exempel att hon retar sig så in i bänken på sin sambos 12-årige son. För när han borstar tänderna så lämnar han alltid massa tandkrämsfläckar kvar i handfatet. Och det där retar henne. Och hon retar sig på de där jävla tandkrämsfläckarna. Han borde väl skärpa sig och allt möjligt. Och så är hon med på den här workshopen. Och sen kommer ett mejl. Och hon är helt jublande glad. Hon har ändrat sina tankar totalt om de där tandkrämsfläckarna. Hon skriver, nu kan jag inte citatet ordagrant, men ungefär. Nu blir jag glad när jag ser de där tandkrämsfläckarna. För jag blir påmind om att jag får en möjlighet att lära mig att älska en 12-årig pojke, jag själv som inte har egna barn. Och jag får en möjlighet att lära mig att komma nära en 12-årig pojke, jag som själv inte har egna barn. Och hon skriver också, sen blir jag glad för att borsta tänderna varje morgon och kväll. Det vill säga, det är ett fokus. Jag kan välja hela leva hela mitt liv och reta mig på de där tandkrämsfläckarna. Men jag kan också ändra mina tankar. Det finns ingen värld åtskild från den du önskar. Okej, vill jag leva ett liv där jag retar mig på tandkrämsfläckarna? Eller vill jag leva ett liv där de där tandkrämsfläckarna är en stor möjlighet för mig? Och också lära känna honom och komma nära honom, etc. vad det än är. Det är ett val jag gör. Och ingen kan misslyckas med att se det jag önskar att se. Står i boken. Det vill säga, jag kan leva hela mitt liv. Och jag var helt övertygad om att min meditation beror på de där tandkrämsfläckarna. Men jag kan också leva ett helt liv med att vara tacksam och glad för att jag ser på hela det här fenomenet med pojken och tandkrämsfläckarna på ett helt annat sätt. Mm. Det enda som är säkert är att tandkrämsfläckarna om 100 år spelar ingen roll. Absolut, det är helt sant. För att det där är i universum och så vidare. Den här personen som du pratar med är död och antagligen jord. Ja, och den här 12-åringen kommer med stor sannolikhet också vara död och vara jord. Och det här handfatet, eventuellt kan det överleva. Och det finns lite DNA av grejer. Men antagligen är det återvunnet och kanske en kopp. Men det är möjligt att den där pojkens liv blev totalt avgörande. Mm. För att hon faktiskt tog på alltihop på ett helt annat sätt. Mm. Att han inte kanske fick en sämre självkänsla, självförtroende, att han kanske såg henne som en mamma. Ja, visst. Han kanske såg henne som en mamma som fanns där istället för någon som han var rädd för. Så det finns jag frågade, det finns så här relationer. Det är ju något som är utmanande för många, och som du säger så här, skilsmässor. Det är utmanande. Och så här, när man lever med någon länge så stör man ju sig på varandra till slut. Och folk Varför gör man det? Varför? Är det sant? True. Att man stör sig på... det är superintressant att analysera den frågan också. Är det sant att man stör sig på varandra när man är varandra? Men många gör ju det. Och om man kollar på... Man kollar på det som... Men folk som är i relationer så börjar de bråka om småsaker. De bråkar om ingenting som har gjort första året, när folk är mer kaniner och folk blir lite mer otrevliga till varandra. Folk
börjar se varandras brister mer och börjar bli irriterade och det här och inte. Och sen så är det så år ut och år in och dag in. Och sen så. Det låter väldigt kärlekslöst. Extremt kärlekslöst. Ja, och det här måste, hemskt. Och det, här måste, och det här måste du ha stött på mycket. Dels träffat mycket folk som är det här. Men vad skulle du ha för... vad är dina reflektioner till det här problemet att man stör sig på varandra för små saker i relationer? Det här är ju verkligen att välja sina tankar. Liksom. Varje gång jag störs av sådana någonting i min relation, typ små saker, är ett bevis på min egen oförmåga att vara kärleksfull. Jag döljer min egen förmåga att vara kärleksfull, varsam, genom att hitta någonting där ute. Det är absolut. I det ögonblicket jag mår bra och känner mig kärleksfull, så klarar jag av allt möjligt. Det står faktiskt i boken en sak just precis om relationer. Att älska någon i en relation, det är att bestämma sig för att vilja bli lycklig med den människan och träna sig själv att sluta med sina fördömanden. Och när jag tittar på vad det ligger i det, när jag själv tänker på min relation, så är det ta mig 17 helt sant. Det är ett beslut för mig, är det varje morgon ett beslut att älska Karin. Det är helt lev pang. Och jag klarar inte det alla dagar under de 365. Det händer dagar när vi inte klarar av det. Men det är en träning hela tiden att sluta vara fördömande. Varje gång jag är fördömande, liksom, det åker ju alltihop. Jag har ju ingen möjlighet att ens le äkta i det ögonblicket. Det är ju kört. Det är bara trist. Så... att sluta klaga, det är ju en av hemligheterna. Kommer du ihåg det? Det finns ju med i boken, det här övningen att sluta klaga 21 dagar i följd. Karin och jag gjorde den där övningen en sommar. Jag gick med vårt armband. Och den är ju livsförändrande. Du tar upp det här med relation, varför folk klagar på varandra och det blir så då. Varför sjutton, sluta klaga. Träna, sluta klaga. Det är det, det är det. Det är det. Det är inte klokt. Kända utan att klaga är magisk. Det är en livsförändrande övning, absolut. Den är också kört en del på... Och jag tänkte så här faktiskt, ja. Kai. Jag tänkte utmana dig. Mm. Med... 21 dagar utan att klaga. Ja. Och du får välja här på band. Här får du välja. Antingen har du ett ett sådant. Eller har du ett sådant. Det spelar ingen roll. Jag tar det här. Ja. Mm. Tar jag det här också. Är du med på det? Absolut. Testa 21 dagar. Utan och att klaga. När jag klagar så får jag byta. Ja just det, vad är det där? Ja, det är så. Berätta hela, the rules. Hela övningen går ut på. Varje gång jag klagar, åh fan alltså. Byt, du skapar ett minne i kroppen varje gång. Och shit alltså. Nu klagar jag igår, imorgon igen. Får jag byta. Och när, så klarar du 12 dagar i sträck. Shit, då åker du dit på dag 13. Då får du börja om på noll. Man ska klara 21 dagar i sträck utan att klaga. Det är lektionen. Så man kan inte köra en halv dag och sen klagar man på att chefen är ett fucking asshole och sen kör man en halv dag om en vecka. Det är att skapa en... Nej, det går inte. Sen när du frågar varför klaga, varför händer det och det i relationen? Jag är inte med på det. Är det sant? Måste det hända? Men för 17 skärp dig. Börja exempel. Ryck upp det. Ryck upp det. Det finns ju som ett kapitel här, som är en övning i slutet av bok 2 är det väl? Ja, just det. Så den är jättebra.
Ja, men så att, och ni lyssnare och tittare som kollar på det här, alltså 21 dagar utan att klaga. Ta ett band, köp någonting. Vi har fina med björnar och så här, ser ut som att Elvis 4 år har gjort de här. Då varje gång du klagar så byt arm. Vi gör den här också, lägg upp den på Instagram också, så får vi köra den här. Så att gå in och skriv på min Instagram om du är med på den här övningen, så kör vi 21 dagar. Och jag kan säga så, jag har aldrig klarat 21 dagar. Nej. Jag har klarat kanske, alltså det är svårare än man tror. Ja, det är svårare, det är mycket man svårare tror. Än man tror. Det är svårare än man tror. Mycket svårare. Det är absolut svårare än klart. För man kan åka dit. Jag vet att jag har varit klarat 21 dagar, tycker jag, och så har varit så nära, och så åker jag dit. Jag sitter tar mig 17 och klagar på någon jävla tv-program. Och reta mig på den där. Nej, nu får de skärpa sig. Det får ju sluta med det här tramset. Men, varsågod, du får börja om. Då är 21 dagar i säkert. Men du, hur tänker du då? Hur tänker du med... Men hur tänker man tankar då? Får man tänka negativa tankar? Man tänker vad än det är. Ja, men det gör man hela tiden. Men får man tanka... Hela tiden gör jag det. Så det handlar om att man inte får säga det. Man kan tänka så här, fucking asshole, hata chefen, kör kniv i ryggen på. Det är helt okej att hata det är helt okej. Chefen. Men sitta och prata på fikarummet om att hata chefen öppet på fikarum, då får man skjuta, man skärpa sig. Då får man rycka upp. Så regeln är att du får inte säga det. Nej. Men om du skulle vilja mörda din partner eller din chef, då får du tänka tanken, men du får inte säga det. Nej. Det ingår i det här övningen, 21 dagars övningen, det är att man får också byta. Om du sitter och pratar med någon, man sitter och pratar med dig, om någon som och säger massa negativa saker, alltså, och jag skulle aldrig sagt detta om den personen hade varit i samma rum, alltså det, då måste man skärpa sig, då måste jag byta. Det är inte okej att sitta och prata med någon, med dig, och säga saker som man inte skulle säga om den personen var närvarande i samma rum. Mm. Det är helt enkelt skitsnack. Då måste man byta också. Spännande. Ja, vi... är det så att du har lite svårt att acceptera? Jag tänkte på det. Du lever ju nu i en relation. Mm. Och du har barn. Mm, 2 barn. Ida, och, min fru. Hur gamla är de? 4 och 10 år. Det är en utmaning för alla unga människor. Det är det. Det är det. Framförallt också får vi så här tröttheten i det. Ja. Och det blir det här... Hur ska man orka hinna med? Jo, men från det här livet att man är det här paret som har alla möjligheter, så startar man ett företag ihop som är familjen AB. Och sen så är det kompromisser och det här och det här, och du gör det och jag gör det och jag vill göra det, men då ska du göra det. Ja, men du har ju varit där några gånger. Ja, jag har varit där. Och då, det är klart. Och sen har man trötthet på det när man har ett mindre barn också, vakna 4-5 gånger på natt. Och sen så ska man, ja, men du vet ju, man är inte sitt bästa jag, vare sig man är trött eller stressad. Nej. Och då är det ännu mer... Då är det ju ännu mer att kroppen säger att nu vill jag vara arg, eller nu är mitt tålamod kortare, eller nu är det här liksom. Så att barnet är helt oskyldigt i varje ögonblick. Det måste man ha med sig, stå här uppe i huvudet. Det är ju barnet skriker just nu på natt. Det är ett helt oskyldigt barn. Övningen är, det är världens övning för mig ju, naturligtvis. Ja, men det är ju en stor övning för varje människas tålamod och mindset. Och förmodligen var det inte så en gång i tiden att man skulle liksom leva 2 och ha sina barn där, utan man levde i en grupp där det fanns äldre kvinnor som var med och hjälpte till och så vidare och så vidare, va? Som avlastade de här personerna. Den är ju extremt svår att klara av. Jag har en till tanke om dina tankar kring relationsbitar. För att vi ska kunna klara det här så bra som möjligt. Det finns ju 2 lägen. Det ena läget är att jag inte klagar på dig.
Att, mm. att jag inte... Jag ser att du har smetat in hela handfatet med tandkräm och då säger jag, eller du har dina kallingar på marken och då säger jag, och då säger jag ingenting. Då väljer jag att ta upp det eller väljer att inte göra det och sen väljer, man kan ju säkert säga det på konstruktivt sätt att nu kör vi en städdag ihop eller du kanske, om du har hand om badrummet så är jag hand om det här, vice versa. Sådär, det fattar alla. Men om det är så att ens partner inte gör det här, alltså att den kommer och säger någonting eller den gör så att man blir irriterad eller att den kommer säga vad fan har du dina kallingar på marken för, jag tycker nästan det är svårast att hantera de situationerna när man tycker att alltså att sätta en munlapp på mig, det tycker jag är relativt, alltså det går att hantera lättare än att inte känna irritation och dras igång när någon annan gör något på mig som inte ja, det tycker är, liksom. Jag kan känna igen precis. Och hur... Ens längtan efter att vara älskare och den man lever ihop med och inte bli attackerad av den man lever ihop med. Bam! Man är så sårbar i sådana relationer. Vi är så otränade. Det står i boken: ingen annan människa kan såra mig. Det är mitt jobb att göra det. Det är mitt jobb att hantera vad den personen säger just nu. Du är för jävla slarvig med dina kalsonger, Alexander. Skärp dig nu! Och ännu mer otrevlig ton. Och du går igång. Det är ju du som måste bearbeta det. Ja, men då är det ens egna tankar och egna sätt att hantera den situationen. Exakt. Det är bara jag själv som... Det finns ingen annat sätt än att träna sig att hantera det. Det betyder ju inte att jag måste leva med i en relation där detta ständigt händer. Då måste jag sluta leva i den relationen. Eller om jag blir trakasserad i ett kör av min chef eller min kollega på jobbet. Det är ju inte... i någon övning i självutplåning, utan men varje gång jag blir sårad så är det jag som tolkar det någon sa eller gjorde så att jag blev sårad. Det är enormt svårt att lära sig. Och finns det någonting som man kan tänka då, för att Varje dag är det ju flera situationer. Mm. Det kan ju bara vara att man går på, som när jag åker båt hit varje dag. Och vid något läge så var den som släppte på mig på båten jäkligt otrevlig bara. Ja. Och det kan bara vara ett sånt läge. Ja. Det kan vara exakt vad som helst. Men hur, om man får en utmaning mot sig, vilka tankar väljer man? Ska man tänka då? För att bemästra den. Ja, skitbra exempel. Vill jag leva i en värld där jag väljer att låta mig bli störd och irriterad av den här personen, eller vill jag leva i en värld där jag inte låter den här personen störa mig för att den säger det den sa, etc, etc. Det är en jättebra övning att lära mig att behålla min energi, min glädje hela tiden. Det betyder inte att det är lätt, men ja, vill du bli störd så varsågod. Sitta där och sura för att han var så jobbig. Eller vill du låta bli och sitta där på resan in till Stockholm. Det är ju ett val du gör. Du är ju offer i det ögonblicket. Det är, vill du välja att vara offer? Varsågod, sitta där och tycka att han var så jävla otrevlig mot mig. Då är jag offer. Mm. Du måste ju berätta den här grejen också. Att alla människor är sända att träna på. Absolut. Jag tog med mig det kapitlet även i den här boken, för det finns ju i... Den är så härlig, tycker jag. Att välja glädje. Ja, det är ju sant. Varje människa jag möter är utsänd i mitt liv för att öva. Att inte vara offer är ju egentligen. Det vill säga, den tanken hjälper mig hur många gånger som helst. Och man får svårare och lättare. Men denna tanken hjälper mig när man tycker att man får något som är jobbigt här på båten nu. Ja, du får inte svårare än du klarar av.
Och där flyttar du. Alltså den är som har ett par isstubbar i handen. Flyttar dig upp ur den där vaken som du hamnar i. Som säger, jag vill vara offer. Och ställer upp och blir vuxen. Står med hela din energi. Jag får inte svårare än jag klarar av. Du tar tillbaka kommandot i ditt liv. Ja, men jag gillar den, för där känns det också som att bra, nu händer det här, men jag är också mogen just nu att hantera det här. Ja, men det är helt fantastiskt. Jag har tränat hela mitt liv för den här situationen och här är jag. Ja, men det är underbart. Det är underbart. Ja, men, jag. Ja, men jag tycker den twisten på det, jag får inte svårare än jag klarar av, den tycker jag också blir en... Det är sant. Det är ju sant hela den blir, tiden. Den liksom sätter som att man är där. Jag får inte svår... Så här, alla utsända att träna på. Bara, ja, okej. Okay. Jag får inte svårare än klara av. Bra, skönt. Nu vet jag. Så här, jag låter bli den här gången att vara offer. Det är vad det handlar om egentligen. I det ögonblicket jag säger, nu är jag offer. Jag blir sur och irriterad för att en sa det eller det. Då är jag offer. Men jag väljer att sluta vara. Skulle du kunna gå in lite grann på i de lägena folk är ta så här utbrända. Ja. Vad har du för tankar kring det? Jag tror att man har levt i en jobb, i en situation där jag har slutat värdera mig själv högt. Orsaken, den djupa orsaken är jag värderar mig själv lågt. Jag säger ja till saker och ting som inte är bra för mig. Jag går med på saker och ting som jag inte egentligen skulle gå med på, etc. Och man har varit i sådana situationer. Jag har varit i sådana situationer. Men det handlar om i det ögonblicket. Jag har värderat mig själv högt. Jag måste träna mig att värdera mig själv. Det är min tanke. Så det är egentligen att man älskar sig själv för lite. Precis. Alltså vad allting handlar om är man skulle kunna byta titel. Lär dig älska dig själv. Det är vad som egentligen allt handlar om. Den människan som värderar sig själv högt, ser att den är värdefull och älskar sig själv, den går inte med på det där att jag blir utbränd. Den gör någonting annat. Så det är den stora lektionen för alla människor att lära sig att älska sig själv. I bokens sjätte del som handlar bara om mina beliefs, mina trossatser jag har om mig själv. Typ tankar, jag duger inte. Jag är inte bra som jag är. De andra är mycket bättre än jag. Alltså negativa tankar om mig själv. Att förstå att jag själv ju haft sådana negativa tankar om mig själv. Att jag duger inte, jag är inte good enough och så vidare. Varje sådan tanke är en attack mot mig själv. I det ögonblicket jag faktiskt ser att det är en attack mot mig själv. Jag har, och det vill säga jag lever utan att älska mig själv. Och det, katastrofen är ju enorm. Jag går in i situationer, relationer som inte är bra för mig. Jag fördärvar mig själv, jag röker för mycket, super för mycket och allt möjligt gör jag. Så, och hela del 6 handlar om hur jag kan träna mig att ändra de trossatserna. För det är de som styr allting i mitt liv. Hur jag väljer att se på. Går jag omkring och lever med tanken I'm not good enough, så gör jag hela tiden val som inte är tillräckligt bra för mig. Jag kanske stannar i relationer som inte är bra för mig. Jag är med på ett jobb som inte är bra för mig och så vidare. Men i det ögonblicket jag ändrar, och det är konkreta övningar i boken som talar om hur jag kan jobba med och ändra mina trossatser. För det första, trossatsen I'm not good enough är inte sann. Den är pålagd mig förmodligen mellan 0 och 7 år hos ett barn. You're not good enough. Du berättade hur då? En gång för mig, första gången vi träffade, hur du har haft det när du var ung barn, litet barn.
Det var otroligt starkt att uppleva. Det vill säga, du har varit där och du har jobbat med dina tankar. Kanske dyker de upp igen. Jag dyker inte, jag är not good enough, jag är inte älskad. Den tanken är inte sann. Den är pålagd dig, eller den som har den tanken, av omgivningen. Oförstående omgivning. Varje människa är ju good enough. Varje människa är värd att bli älskad. Och så vidare. Och det går att ändra den tanken. Det förändrar mitt liv. Jag lever inte med tanken I'm not good enough. Jag hade den, upptäckte den på en workshop i USA. Jag har inte kvar den tanken. I am good enough. Det är ett nytt liv. Och det måste jobbas här. Och det står konkreta övningar. Hur jag mentalt, och det kan ta flera veckor, att träna och ändra en sådan tanke till att den blir helt sann i mig själv. Det är ju så här gamla sanningar om sig själv som man har fått på olika sätt. Som man någonstans har bearbetat in. Ja. Hur tycker du man ska ändra sina gamla sanningar? Om sig själv, ja. Nej, absolut. Det är det absolut viktigaste en människa kan göra. Jag tror att det är det mest förändrande att göra. Ändra sina negativa tankar om sig själv. Jag hade bland annat I'm not good enough. Jag hade tanken allt hänger på mig. Hade jag. Fruktansvärt att leva med tanken att allt hänger på mig. Man blir helt utmattad. Mycket prestationsångest. Man blir utbränd, man blir helt utmattad. Jag hade också tanken livet i kamp. Det har jag vuxit upp med. För fan, det gäller bara att kämpa. Jag har inte kvar den tanken. Jag har jobbat bort. När det är lätt så är det rätt. Varje gång det är trögt och då är det någonting som är fel. Du måste titta på vad är det som gör att det är trögt. Jag har skaffat en ny tanke senaste året, ja. Och det är att livet är ett konstant lidande. Lever du med den? Ja, men jag börjar ta in den mer och mer. Alltså, men det är inte tror nog... Tror du att det är sant? Ja, men jag kanske ska ändra den. Men, men jag tror den är sann för att när jag... Alltså nu handlar det inte om familj eller relation eller barn och så. Det är väl bara mer så här hur... men hur livet är liksom. Det är mycket stress i det, det är prestationer, det är också att man är någonstans oftast ont i kroppen någonstans. Det är någonstans så här att livet är ett lidande och sen så finns det glimtar av stunder du är lycklig. Okej. Så att men det kanske man skulle ta och ändra på det där. Ja, den lever jag den ingen absolut bra. Inte med. Nej. Den tanken. Nej. Men alltså, om du tänker hur trossatser fungerar. Om du tänker att det är en människa som lever med trossatser. Livet är fullt av våld. Om den lever med det. Den vill hela tiden ha rätt. Livet går emot mig också. Den vill hela tiden ha rätt. Att är våld, ja, det är så här tidningar, det är våld hela tiden, se på tv, det är våld hela. Men tänk om en annan människa lever med tanken för varje våldshandling sker 1 miljon kärleksfulla handlingar. Tänk om det är mer sant. Tänk om det faktiskt är mer sant. Mm. Alltså då lever du med den, då ser du plötsligt något helt annat, du ser det och det är det människor, någon som hjälper en annan människa och där går två unga människor hand i hand och två äldre människor går och håller varandra hand i hand. Mm. Tänk om det är mer sant. Jag vill säga, trossatsen styr vad du väljer att se. Så det är intressant det du berättar om den trossatsen. Livet är ett helvete eller en lidande var det, ja. Livet är ett konstant lidande. Oh, yeah. Och den, men jag får börja tänka om lite på den. Okej, okay. Ja. Prova den här. Den lever jag med varje morgon. Jag berättar om den i boken. Varje morgon säger jag till mig själv, den här dagen Kai, det är den bästa dagen i ditt liv. Det är helt otroligt. Det är så här, det för det första är det enda dagen jag har. Det finns ingen annan dag.
Och det är den bästa dagen i ditt liv. Och du kommer att möta olika saker. Jag menar, du kommer att möta någonting. Kanske din fru var irriterad där och sur. Men hallå, klättra över. Du möter en gubbe på båten som du åker som är sur och otrevlig. Dagen idag är den bästa dagen i mitt liv. Jag väljer att inte vara offer. Jag väljer att se något helt annat. Mm. Ja, den är bra. Ja, den är jättebra. Jättebra. Det är ju självklart att väljer du den tanken varje dag så kommer livet bli bättre än om du inte väljer. Ja, det är helt klart. Det är ju, man ställer in din inställning. Antingen så ser man, då kommer man inte se den där tandflex-tuben. Nej, precis. Så att det är klart, det är ju, det krävs ju inte mycket för att må dåligt och det krävs ju inte mycket för att må bra. Nej. Nej, så är det. Mm. Ja, spännande. Spännande tankar. Läs boken. Finns en del saker jag i den här boken, jag menar det är absolut livsförändrande för mig som jag har varit med om. Som det där kapitlet som berättar om de här fångarna i Marocko. Ett kapitel som heter där, som berättar om en bok som jag läste, den heter Tasmamart, var det där? Eller? Ja, Tasmamart, ja. Det är ett exempel på en livsförändrande upplevelse att läsa den där boken om den där mannen som sitter 18 år i en cell som är helt svart, kommer aldrig in ljus. Satt han 18 år i en cell? 18 år i en cell. Alltså, de upptäcker detta fängelset 1991. Och en människorättsorganisation hittar detta fängelse i Marocko. Ett hemligt fängelse, det ligger dolt under jord. Cellerna ligger under marken. Och det finns 25 celler där och 25 celler där i två block. I det ena blocket dör alla utan tre. Och i det här blocket med 25 personer dör alla utan fem. Och det finns en bok om en av dem då som har överlevt de här 18 åren i det här helvetet. Den heter Denna bländande frånvaro av ljus. Och det är helt otroligt hur han kom att överleva. Han kom att överleva. Han säger ordagrant där i boken. De som dog inte av svält. De dog av hat. Att känna hat förkrymper själen och påverkar immunkapaciteten. Mm. Gör att jag dör. Så jag bestämde mig för att sluta med mina fördömande tankar. Och det krävdes gymnastik. Träna mig direkt för att sluta hata de här jävla fångvaktarna. Och den andra grejen han bestämde sig för, han hade en tanke att jag skulle komma ut och jag skulle röra den svarta stenen i Mekka. Du har sett den här stora svarta. Mm. Jag skulle röra den. Och han ser i sin fantasi sin hand röra den där svarta stenen. Och varje gång han ser den fylls han av känslor av energi. Och det är alltså en bild och han får energi. Och jag vet ju inte om det är det som gör det. Men min tanke är ju det. De två tankarna hjälpte honom att bli en av dem som överlevde. Är jag absolut övertygad om. Mm. Helt otroligt. Så att jag brukar leva med den där mannen i Tasmamar när jag retar mig på någon eller blir sur. Fy fan, kan jag skärpa dig? Så tänker jag på den här mannen. Ja, så 18 år. Och säkert var så, de var som lik när de hittade dem. De var så. En av de männen så har jag träffat som levde i det här blocket. Han satt i samma ställning vid dörren i 7 år i sin egen avföring. För han var så försvagad att om han hade lagt sig ner så hade han inte orkat resa sig upp.
för att ta den där skålen med bönvälling som sattes in en gång om dagen. Är det sant? Och det är sant. Det är helt otroligt. Helt otroligt. Ja, helt otroligt. Helt otroligt. Mm. Sluta gnäll på att det är skitet på tunnelbanan. Ja, shit alltså. Ja, men jag tycker också det var så här någonting. Jag hörde om den här storyn förut, just som du också är bekant med Nelson Mandela, som är 27 år i fängelse ju. Och sen så blev han ju han blev ju torterad, utslängd av fångvaktarna, och vid ett läge så tog de ut han i skogen eller satt och ökade, han fick gräva sin egen grav och ställde de sig på och pissade på honom och sådär. Ja, och så vidare. Och, inte klokt. Och sen så var det ju en bankett där han skulle tillträda som president då. Och då så frågade en journalist honom ju så här. Men varför sitter de här personerna, de här fångvaktarna längst fram här? Och då sa han ju det att nej, men om de inte hade suttit längst fram här så hade jag fortfarande varit kvar i fängelset. Oh, fy fan. Det är inte klokt. Och det blir ju så här, det är verkligen också som den här berättelsen du berättat, att det är så sjukt starkt. Alltså det är så här, det är där man vill vara. När jag hörde den här, då ringde jag upp två stycken som jag har känt att jag hatade, som hade kört kniven i ryggen på mig. Jag har tänkt på mig flera år. De har varit extremt elaka. Jag hatar dem verkligen. Och när jag ringde upp dem och den ena svarade, den andra svarade inte. Men då så då kändes det som att en sten släpptes bara. Jag var inte kvar i mitt egna fängelse. Ja, fantastiskt. Det var bara så skönt. Jag bara var så här. Det är helt sant. Helt otroligt. Att välja sin, det var en stor grej. Det finns möjligheter som är, alltså för oss vanliga människor, som inte får de enorma proven, 27 år eller 18 år i en mörkt hål. Så när man retar sig på någon på tunnelbanan, det finns en möjlighet att se dem som möjligheter att öva på, helt enkelt. De är utsända. De måste inte bli. Det finns människor som har haft värre situationer i livet och klarat. Mm. Ja, det är bra att träna på dem. Om man eventuellt råkar hamna i en fängelsehåla under marken i 18 år. Alltså satan. Ja, det är svårt. Det är svårt. Och tacksamhet då. Det är någonting också som är viktigt. Att känna tacksamhet. Det finns ju massa studier där också på det. Alltså det, om du hade frågat mig, vad är det allra bästa, om du fick bara säga ett tips, så skulle jag säga, som gör att man kan må bra, så skulle jag säga tacksamhet. Att fokusera på tacksamhet. Välj att fokusera på det du är tacksam för. Det förändrar allting. Jag berättade i boken om en övning, jag kallar den för maratontacksamhetsövningen, som jag en gång har gjort på en workshop i USA. Och den är ju bara helt otroligt rolig, därför att från det man vaknar på morgonen så ska man fokusera på tacksamhet ända till den man somnar på kvällen. Mm-hmm. Man har ju aldrig gjort det, men att verkligen göra det under liksom tränade förhållanden. Hela tiden fokusera på tacksamhet. Men du duschar och du är tacksam för att det kommer varmt vatten, att de har gjort rör här, jobbat med det och så vidare, att det kommer varmt vatten där. Och det finns en bomullshandduk. Och det är bara fokusera på alla de människorna som har gjort det här. Du går och äter gröt där på morgonen och du är tacksam för alla de här som har samlat in havregrynen och så vidare. Jag har ju aldrig gjort detta, men vi gjorde den övningen då, 100 personer på den där workshopen. Och på kvällen, man tror inte det är sant. Jag har aldrig använt droger i mitt liv. Då var jag helt hög. Man var så hög så inte klokt. Jag fattar, en tacksamhet för allt. Man blir helt värd. Fullständigt, absolut. Tacksamhetspsykopat. Och sen nästa då. Analyserar man varför satt du där och kände dig helt hög, och då får man förklaringen. Den är helt otrolig egentligen, därför jag har varit i flera timmar i sträck helt befriad från mitt kritiska jag, mitt ego.
det är borta helt. Just det. Och det skapar just total det. Lycka. Jag älskar mig själv. Jag fylls av kärlek och allt möjligt. Mm. Och shit, det är borta. Och det finns en insikt som man får. Du kan inte vara olycklig samtidigt som du fyller dig med tacksamhet. Mm. Det är det bästa jag kan göra. Och det är naturligtvis människor, om jag har det så svårt just nu, men fokusera på tacksamhet. Du förändrar hela ditt sinne genom att fokusera på tacksamhet. Du är inte i en grotthåla. Nej, så att du har det inte svårt. Nej, men jag mår helt bra här. Jag ska åka hem och lägga mig i min säng. Du hörde en sak häromdagen som är inne på det här temat som jag tycker också var en av de bästa sakerna jag hört. Du var så här, jag spelade padel med en kompis med som heter Carl. Och då hade han läst en bok där han tog med sig en sak som han tyckte var riktigt bra. Och det var så här. Då frågade de en företagare som har lyckats bra. Liksom, så här, att du har ju en konkurrent här som har byggt upp ett bolag som är 10 gånger större än vad ditt är. Han har mer bilar, han har mer pengar än vad du har. Och han har liksom mer på allt vad du har. Och hur kan du känna dig så glad som där? Hur kan du känna dig tacksam som där? Alltså varför är inte du mer stressad? Varför mår du inte sämre? Varför? Jag vill höra svar. Ja. Och då sa han så här, för att jag har en sak som han absolut inte har. Och det är tillräckligt. I have good enough. Ah, det är underbart. Jag har tillräckligt. Det är mycket i det, så det är inte visst, klokt. Visst var den bra? Ja, visst, jättebra. Good, ah, det är good så enough. Så fort jag börjar jämföra mig med andra så sänker jag mig själv. Så sjunker jag omedelbart. Tillräckligt. Går ner att vara offer. Så det är en väldigt det är verkligen att ha så här, storhet. För det är så många som jag också träffar. Jag har hört 600 intervjuer. Alltså det är så många, du vet, alla man jagar, hela världen. Går in på Aftonbladet, går in på Dagens Industri, går in på vad som helst. Alla ska visa upp vad man har det. Man kollar på grannen har köpt en Volvo, jag har en Saab. Man köper en Volvo, han köper en jävla BMW. Nej, men alltså, man är aldrig nöjd. Man är inne i det här konstanta jagandet hela tiden. Jag har tillräckligt. Ja, det är otroligt att vara tacksam för den. Ja, och den här är ju bra. Om det finns en annan grej, det står i boken, ju den här tanken. Om du känner dig riktigt lycklig och känner dig rik, om du känner dig riktigt rik, så sitt och tänk på allt du har som inte kan köpas för pengar. Mm, det är helt sant. Ja, det är jättebra. Bra. Och mina barn, de är friska och ända än. Deras barn, mina barnbarn, Karin är frisk, jag är frisk. Herregud, alltså, 17. Det är bra. Men vi lever i ett fritt land. Mm. Det är fantastiskt. Mm. Ja, men den är bra också. Allt man har, man inte kan köpa för pengar. Då börjar man tänka att man kanske kan sälja av något av det. Man blir obegränsat med pengar. Man kanske kan dela med sig. Kanske kan sälja av ett barn. Så man får in obegränsat med pengar. Nej men intressant. Kan du inte berätta om den här när vi är inne på tacksamhet också, den här studien med nunnorna. Det var 180 stycken nunnor. Ja, det är så bra. Alltså, det är ett jättebra exempel på man hittar dagboksanteckningar från 180 nunnor som har levt i ett kloster i Frankrike. Och de är alla döda nu, va? Men forskare läser de där dagboksanteckningarna och delar in dem i de som har levt nöjda, tacksamma och glada och med massa goda känslor, och de som har levt och ganska neutralt men också retat sig på olika saker, varit kritiska. Det visar sig att den här gruppen av nunnor som har levt med det här positiva mindsetet lever i genomsnitt 10 år längre än de andra gruppen. Det och det är bara att tänka på. Det är jättebra. Ja, det är
Det finns flera sådana. Det finns en annan undersökning på 10 000 människor i Berlin. Jättelik stor undersökning där man följde 10 000 människor ganska lång tid, under många år. Och så där man hade bland annat då, hur ser du på att åldras? För fan, jag tycker det ska bli jättejobbigt. Eller jag ser med glädje fram emot att åldras. Mm. Och de här levde ju 7,5 år längre än den gruppen som tyckte det skulle bli jobbigt att åldras. Ibland är det inte svårare än så. Nej, ibland jag lever ju ständigt med detta att jag är 84 år och fan, hur ska det gå egentligen? Men det är, även detta är ju sant. Det året som är just nu, Kai, det är det bästa året i ditt liv. Mm. Det är det. Okej, jag är inte lika snabb, inte lika stark som när jag var 32. Men jag har fått annat med mig som har i huvudet och en annan tanke som är bra och så vidare. Det är fantastiskt. Men hur hanterar du, liksom du den situationen att det är 84? För är inte medellivslängden för män typ 82? Men alltså, är det en jobbig tanke? För jag tänker, är det en jobbig tanke att hantera ändå? Eller så här, ibland det kommer ju över, och jag vet, plötsligt kan du komma över mig. Gud, jag älskar det här livet, Karin. Jag pratade med Karin då. Jag älskar det här livet. Jag vill leva länge, Karin. Du kommer att leva länge, Kai. Men jag vill stanna kvar här. Det vill säga, det är ju då rädslan för döden, va, som kommer. Vem är så färdig att den inte kan känna av den rädslan? Man har den. Jag började känna av det när jag fick framförallt, alltså när man var 20 till 30 känner jag inte av det någonting. För då är man ju då har man ju fortfarande en hjärna som utvecklas och man har inget konsekvenstänkas. Men sen går ju försäkringspremierna ner och det är väl då också man börjar få konsekvenstänket. Men när jag fick egna barn, då märker man ju så här, nu har jag hoppat upp ett steg i den här hierarkin. Nu är jag inte barnet längre och då bara så här. Och där någonstans så börjar det ju. Då börjar man ju tänka mer på det. Och sen börjar man minnas sig själv. Ja, men nu när jag var barn, nu börjar jag få samma minnen där som när min... Nu är jag lika gammal som min mamma var. Och då tyckte jag att hon var supergammal. Ja, alltså när jag var 7-8 år och minns henne, då är det så här, men det där när hon är 35-40, alltså det är ju så gammalt. Så att det, ja, men du förstår vad jag menar. Rätt var det, är man där själv. Jag tror du ska ändra den där trosatsen att livet är ett lidande. Ändra den trots att livet är glädje. Livet är glädje. Ja, men gå för det. När jag åker hit, tog en taxi och åker hit. Det är över 2 år sedan vi träffade Alexander. Då funkar ju det. Jag fyller bara med mig glädje för att möta dig. Och det ska bli jätteroligt att möta dig. Mm. Jag tänker på de tankarna, mötena vi hade. Ja, det ska bli spännande. Vi ska prata om bok. Ja, det kommer att bli jättespännande. Och det fyller mig ju. Jag kan välja att tänka de tankarna. Mm. Det är ordet välja som är en av hemligheterna. Bakom varje tanke ligger ett val. Det är inte något röv för vinden som flyger hit och dit. Jag är inte en automatisk robot. Jag är en levande människa som kan välja att tänka olika tankar. Jag kan välja att tänka tankar som gör mig bra. Jag kan välja att tänka som sårar mig och gör mig olycklig. Mm. Det är ju hemligheten. Jag kan träna mig i att tänka sådana tankar. Ja, nej, men det är jätteintressant att prata med dig. Jag känner mig redan nu lite mer som Jesus. Eller Buddha. Någonstans gillar jag inte Jesus. Jag gillar Buddha mer. Men jag känner inte någon av dem. Så jag är inte dömande. Jag ska inte klaga på dem. Nej, det är bra. Men man känner sig, det är, alltså dit man vill komma, dit jag skulle vilja komma, är att man, det känns som att man har en liksom en bubbla runt omkring en där man kan hantera sig själv i den här bubblan. Ja, bra. Alltså att det kommer någonting och den tar inte och slukar med en dit. Ja, för att det kan ju räcka att man själv går upp och har en bra dag. Men sen är det 3 personer som inte har en bra dag
och de drar ner den. Och det är där någonstans man inte, ja, inte man kan ju inte, ja, man kan ju liksom inte bygga sitt liv på att man hoppas på att folk i sin omgivning har tränat sitt mindset tillräckligt rätt. Man måste någonstans bara fokusera som dig själv. En största uppgift inte. I livet att göra sig själv lycklig. Och så ett av de, säg inte det enda uppdrag. Ett av de det är för provocerande. Det enda uppdrag du har i ditt liv är att göra dig själv lycklig, men alltså ett av de viktigaste uppdragen. Man måste betala skatter också. Det är viktigt. Göra dig själv lycklig. Det är sant. Ja. Så att men att hantera det mer. Det ska bli kul att köra den här övningen också 21 dagar nu utan att klaga och hantera varje situation mer. Det ska bli intressant. Jag ska mässa dig när jag klarar det. Det är jätteskifte i ett liv att sluta klaga. Ja, men alltså den är så avgörande. Det är liksom fixar man den, då fixar man det mesta, för då har man, ja, börjar man hantera hela situationen liksom. Då väljer man rätt tankar, väljer rätt grejer och så där. Den är jättebra. Den är skitbra. Men du är väldigt spännande att prata med dig. Det finns mycket saker att gå igenom. Vi går in på de tre sista frågorna. Det gör vi. Och då första frågan. Ja, en vana då. Som alla som lyssnar nu. En vana eller rutin som du tycker alla som lyssnar nu ska implementera. Jag tycker att man varje kväll ska lägga sig i sängen och säga 10 saker jag är tacksam för. Mm. Det är absolut. Säger man det förändrar hela. Jag är tacksam för att jag har mat i kylskåpet. Jag är tacksam för att jag är frisk. Jag är tacksam för att jag har en säng. Jag är tacksam för att jag lever i ett fritt. Vad som helst. Låt det bara komma. Lever ihop med en relation. Lever ihop med någon, så innan när ni ligger i sängen på kvällen, så säg detta. Vad är du glad och tacksam för den här dagen? Mm. Säger jag till Karin. Och då säger hon. Alltså vad jag är mest glad och tacksam för idag. Det är att jag hade ett underbart samtal med Johannes. Våran son. Han ringde. Och vad är du mest glad och tacksam för idag, Kai? Alltså, det är ju bara att hela sig själv. Det är att ta de bästa piller, sömnpiller man kan ta. Okej, det var den. Mm. Då går vi in på nästa då. Har du någon så här affirmation som du tycker att, som du skulle vilja slänga med? Ja, den som mest hjälpande, mest effektiva och mest effektiva affirmation jag någonsin har haft, det är ju den. Dagen idag, Kai, det är den bästa dagen i ditt liv. Välj att se på den dagen på det sättet. Take it. Det är vad den ger mig. Alltså lämna allt annat. Dagen idag är den bästa dagen i ditt liv. Och sista saken då, och det är att du skulle kunna bara berätta om vad menas med happening is a choice. Det är sant. Att lycka är ett val. Det är sant för mig. Det är inte något jag klarar av. I många situationer klarar jag inte av att leva med det. Men de människor som jag har lärt mig det av. Det är två där jag har gått många kurser i USA. Där har jag, det har blivit sant för mig att lycka är ett val. Det finns hur många många ifrågasättande som helst som dyker upp att det kan inte vara det. Nej, just nu därför att, men det är också en affirmation. Jag väljer att vara lycklig just nu. Det går inte att förklara det, Alexander, på kort tid. Eller genom att säga det. Det är någonting som sakta måste bli
sant genom att leva med det. Läsa boken bland annat, sakta, bit för bit. Jag säger, du får läsa sakta, stanna, läsa om detta. Och, men det är sakta kan jag komma. Så ta den här kvinnan med tandkrämsfläckarna. Du kan välja att leva ditt liv med att reta dig på tandkrämsfläckarna. Eller du kan välja att se på den här på sambons 12-årig son som världens möjlighet för dig att lära dig älska ett barn som inte är ditt eget. Världens vackraste exempel. Mm. Lycka är ett val. Mm. Om man skulle vilja komma i kontakt med dig, Kai, går det att göra? Maila mig. Kai.pollack@telia.com eller skriv. Men jag svarar på alla mejl. Mm. Och sen finns ju din bok också. Jag lägger länk till den också i poddbeskrivningen här. Ett bättre liv. Ja, ett bättre liv. Att förändras en tanke i taget. Beställ den på Adlibris eller på Bokus. Mm. Det bästa. Ja, men jättebra bok. Jättebra bok. Med, men det är väl de bästa sakerna som du hittills har lärt dig i ditt liv. Ja, kan man säga. Samlat det absolut bästa till nu. Så vi ser vad som kommer. Man måste lära mig mer. Det är många saker som är kvar. Ja, fantastiskt. Ja, men så är det. Mm. Du, stort tack att du kom hit, Kai Pollack. Tack så då själv. Jättebra. Heja dig.